presenteras av Fortell, föreningslivets eget spelbolag, och Solresor. Ja, välkomna till Full bricka denna onsdag den 3 december. När Lydia har namnsdag, ett ovanligt namn, men jag känner den Lydia, grattis. Födelsedag idag, Stina Dabrowski och Ozzy Osbourne, ni vet han musikvraket i Amerika. Just den här dagen, för en herrans massa år sedan, 1967 nämligen, så genomförde Christian Barnard den första hjärttransplantationen. Grym grej, jag tror att det var i Sydafrika. Östergötland är ju vårt landskap ju, som vi är lite speciellt intresserade av. I Östgötakorren så kan jag läsa att Julian satt fast i rullbandet i lokala Konsum eller Ica i 20 minuter. Han fastnade med näven, en liten 4-årig grabb. Drama, drama. Och så är det mycket naturligtvis om Volvo och Saab och krisen i bilindustrin. Den fråga jag ställer nu till några av er som ringer upp idag, som jag vill att ni funderar på, dagens fråga är: ska svenska staten gå in och hjälpa till och köpa Saab och Volvo? Ska vi med skattepengar köpa Saab och Volvo? Vad tycker ni om det? Se. Jajamän. Du, ja. Nu är det så här, Harald, att nu har jag kommit på en ny grej. Alltså? Jajamän. Okay. Sista veckan här fram till jul, får se om det vi kan köra hela tiden. Men jag har kommit på en ny grej med en liten text som jag läser. Aha. Och så kan du gissa sen, om du vill. Varför? Vad ska jag gissa? Jag får gissa på vad det är en julklapp. Alltså det är ett rim? Ja. Julklappsrim? Jajamän. Okej, jag får höra då. Ska du få höra? Kärt barn har många namn. Och nu för tiden finns det verkligen många. En del gör det på spisen, vissa i bryggaren och andra använder ånga. Det här är en italiensk variant för många stunder sköna. Men ärligt talat, i grund och botten kommer allt från samma böna. Jag tror att jag vet, men jag väntar lite. Så kan du avslöja det framåt slutet av programmet. Välkommen, Anna Gunnarsdotter Grönberg. Du, hajar du det rimmet med en gång? Ja. Nej, du måste tänka lite. Ja, bra. Det är bra, du behöver tänka lite. Du kan ju rätt så mycket om dialekter och har kompisar som kan mycket om etnologi och sådär. Och nu tänkte jag fråga Östergötland, som är vårt landskap den här veckan. Varför heter det som det gör? Dels det första enklaste svaret, att det är den östra delen av Götarnas land. Ja. Och då går vi många, många år tillbaka i tiden. Ett par tusen nästan, eller tusen i alla fall. Om man vill rota vidare i det, så har just Göta, det lilla ordet har en speciell historia. Ja, Götarna, varför så de Götarna heter som de heter. Och ja, även Gutarna på Gotland och Goterna eller Gåterna längre söderut i Europa. Deras namn har samma, vad ska man säga, etymologi eller historia. Och det handlar alltså, det var som man tog ett namn på sin egen folkgrupp, och det var de som göt. Det är alltså ordet gjuta, som när man gjuter gjutjärn eller ljus eller vad man kan göra. Och det handlar om alltså de människorna, de som kunde utgjuta sädesvätska helt enkelt. De som människor, vi som kan skapa fler människor. Okay. Så satte man det som ett namn på sig själva. Lite så här kommer vi häradsbetäckarna. Ja, men lite så. Här kommer vi med fjongen på fjong. Ja. Det är götar alltså. Det är götar, ja. Det var ju lite tveksamt om man tycker det är roligt att veta att det var grunden till vårt namn. Göteborg och Göta älv och allt möjligt där. Du, vi måste spela bingo nu så vi får lugn och ro här. Hörrni, vi siktar på en och två vågräta rader i detta, det första bingospelet i dagens fulla bricka. Välkomna och häng med oss. Här kommer jag. Ni ser där ju hur det ska se ut. Har man nu en eller två vågräta rader, så ringer man 099 123 23. Och här kommer utropen igång. Gustav 55. Femma, femma. Ja, men då finns det en ekivåk grund till varför Göteborg heter Göteborg. Herre du ville. Gustav 50, femma nolla. Bertil 8, enkel 8.
Olof 66, 66. Niklas 43, 43. Niklas 41, 41. Bertil 15, 15. Niklas 44, 44. Niklas 44, där var den. Och Ivar 23, 2, 3. Gustav 57, 5, 7. Ivar 22, 2, 2. Gustav 60, 6, 0. 099, 123, 23 om ni får en eller två vågrätta rader. Olof 72, 7, 2. Gustav 56, 5, 6. Bertil 5, enkel 5. Gustav 51, 5, 1. Och Niklas 36, 3, 6. Ivar 17, 1, 7. Olof 74, 7, 4. Ser det bra ut där, Anna, eller? Ja, jag saknar en siffra så kan jag få en rad. Du har en 4 alltså. Ivar 29, 2, 9. Jag ser så tydligt det nu när du har en sån proffsig duttpenna. Niklas 33. 3, 3. Ivar 20, 2, 0. Niklas 34, 3, 4. Olof 73, 7, 3. Bertil 10, 1, 0. Gustav 53, 5, 3. Och där var utropen slut och det blev inget för mig. Fick du det där sista? Nej, fortfarande Nej. Tomt där. Fortfarande tomt, ja. Och vi har gjort något fel här, Anna, så att vi har jättenära till reklampaus. Men ni såg ju här nu hur folk i studion här käkade saffransbulle. Och då fick jag lära mig precis innan utav Anna här att det är ingen saffran, saffransbullarna. Och det är bara i Göteborg som man kör den. Och det är en gammal grej, för att förr i tiden så var det så dyrt med saffran. Och här var folk så fattiga så man byggde saffransbullar utan saffran. Och saffran var liksom en fin grej för det fina folket i de rika herrgårdarna. Och det fanns inte i Göteborg. Fortfarande kan man alltså välja mellan då lussebulle med eller utan saffran. Bara i Göteborg. Nu tar vi den här pausen. Är strax tillbaka. Mer Anna då. Mer bingo. Och annat spännande. Men du sjunger aldrig full bricka nu för tiden, eller? Nej, just det. Det är någon som har sagt att du inte får det. När när vi går till reklam ska jag inte göra det. Fast så kan jag göra det när vi går ut från reklam. Nu, mina vänner, ska vi gå till travet för att se hur det gick för Sven-Erik Jensen i Trelleborg. Han vann ju Haralds häst igår.
Ja, Sven-Erik i Trelleborg, tror han har varit i Sundsvall någon gång? Det har han säkert. Alla har väl varit i Sundsvall. Jaha, låter det så nu? Ja. Okej, John Riegel i alla fall. Bo Eklöf, 13 000 på spel, men nix. Nej, Bo Eklöf satt kvar, jag vet inte. Sen fick hästen chansen den sista biten, men han sprang mer uppåt än framåt, tyckte jag det såg ut som. Så det blev inget. Det blev absolut inget. Ja, 1000 spänn blev det. Det är ju bra det. Jag undrar egentligen, när ska den nästa Igor Johansson vinna igen? Det var ett bra tag sedan. Borde vara dags för honom nu, Harald. Ja, det kan man ju tycka om man vill. Men han köper väl sina lotter som alla andra och tickar det till för honom, så tickar det till för honom. Det kanske är han som ringer nu, får jag höra här. Hallå, hallå. Vem har jag på tråden? Ja, det är Monica Karlsson från Töreboda. Hej Monica. Hej. Välkommen in i programmet. Ja, tack. Du, Töreboda, ser du mig här nu om jag sätter den uppe till höger i Västergötland? Blir du nöjd då? Jag ska se det. Nej, men du sitter i ett annat rum. Då behöver du inte gå och titta på tv och sådär. Det blir krångligt. Nej, det blir nog bra där. Ja, lite längre ner kanske. Lite längre ner, ja. Ja. Ja, okej, okej. Okej. Du, allt väl med er där uppe idag då? Ja, det är lite snöigt och blaskigt. Alltså, lite snö där? Ja. Den här dagens fråga nu, alltså Västergötland och Västsverige är ju extremt beroende av bilindustrin. Vad tycker du? Ska staten gå in och försöka hjälpa till att rädda nu när krisen är så stor? Ja, det tycker jag faktiskt. Det tycker du? Ja. Det känns helt okej för dig att använda dina och mina pengar till det? Ja. Ja. Är du inblandad, det vill säga har familj eller annat som jobbar i bilindustrin? Nej, det har jag inte. Ja, det har jag. Vi har en son som jobbar på Volvo. Ja. Mm. Och det är ju i Skövde. Så. I Skövde, ja visst. Det går bra var som helst. Det är i Skövde. Ja, du hörde den om Skövde, stån som ingen behövde. Nej, jag ska inte. Ja, just, ja. Ja, just det. Men den blev jag så förtjust när jag hörde den här om dagen. Du, det är ju så att väldigt många svenskar har anhöriga som är sysselsatta i bilindustrin eller hos underleverantörer. Så att det är klart att det betyder grymt mycket för Sverige. Ja. Nu ska vi ta en låda, du och jag. Ja, tack. Vilken vill du ha? Jag tar nummer 6 tror jag. Ja, längst ner till höger kan du gå ner där, vet du. Mm. Vänder upp den och ser hästen blir din. Ja. Du får chans att plocka hem 17 000 kronor, för så mycket är segern värd för nummer 5 Garçon LL som körs av Magnus Jakobsson på Axevalla i morgondagens V4 avdelning 2. Garçon LL. Garçon, lite franskt där va? Garçon LL, ja just det. Det betyder ju alltså pojke eller man. Du hör här, fin häst som bara har gjort 2 starter. Galopp i den första, men avgjorde i ett nafs i den andra starten till smått överlägsen seger. Kan bli något, vet du. Ja. Du tittar på oss imorgon och får koll på hur det går för dig. Ja, tack. Tack ska du ha, Monica. Ja, tack. Hej, hej. Hej, hej. Och välkommen in i programmet John Larsson. Hej, John. Ja, hej då. Var ringer du från? Götene. Ja. Det hör vi ju här att det är lite slätta dialekter på dig. Alltså du. Ja, jo, men det tycker jag. Det känns som det hörs att du är västgöte. Ja. Du, är du något ofta på andra sidan Vättern då? Det vill säga i Östergötland? Nej, du. Nej, vad ska du där och göra? Ja. Kan man tycka. Mm. Du är ju ännu närmare bilindustrins hjärta. Ska vi gå in och göra vad vi kan där med statliga pengar? Jag tycker om. Det tycker du? Ja, alla är för det än så länge. Vilken låda vill du ha? Trean, då tar vi den. Mm. Vänder upp och ser femman här. Det betyder att du ger mig siffror och vi håller på tills vi träffar på 2 likadana belopp. För bakom här så finns det ju pengar att hämta. Ja, det. Någonstans finns också en jackpot som är värd 16 000 just nu. Mm. Vilka siffror vill du ha? Ta 7. 7. Börja med 7an. Den kommer här. 1500 kronor till dig, John. Ja, har det. Då vill du ha... 14. 14 känns bra alltså. 7, 14 får jag då gissa att nästa blir 21. Man vet aldrig. En tusing till. 1 och 5 och 1000. 2500 är du uppe i nu. Mm. Nästa blir siffra. Ja, det blir 21. Tänk om det blir dumt nu och så skyller du på mig, vet du. Nej, jo, men det blev ju jättedumt för att det blev 1 och 5 igen som det var där. Uff, jag måste hålla tyst för nu kommer du att skylla på mig. Jag måste vända tillbaka den. Och vi stannar på 2500 kronor. Ja, man. Nu fick jag, ja, det är bra det med. Fick jag höra i örat att jackpotten låg på nummer 1?
Bara så du vet var den fanns. 2500, det är ju kanon. Jajamän. Tack ska du ha, Jan. Ja, du. Kör hårt. Jajamän. Ja, hej hej. Hej då. Och ja, det var en riktig västgöte där då, Anna. Men om vi nu pratar Östergötland och östgötarna och så brukar du beskriva det som att om vi ser det språkligt så är det liksom som ett möte mellan sydvästliga och nordöstliga språk. Ja, för man brukar dela in dialektområdena bland annat i ett götamålsområde och ett sveamålsområde. Och här ligger de och möts, så att säga. Så östgötska dialekter är väl mest götamålsdialekter, men det finns många sveamålsdrag också. Och så finns det en väldigt fysisk gräns som du brukar beskriva. Ja, den är lite rolig, för det är väldigt tydligt då i ett vattensystem. Från vad blir Motala ström och så via Båren, Roxen, Glan och Bråviken. Så norr därom så har man så att säga vanligt tungspets-R. Såna? Ungefär såna. Och söder om så har man i alla fall traditionellt haft någon form av bakre R. Precis, det som är roligt, de är inte riktigt så bakre som längre söderut. Att den, för en del så låter det närmast som ett O eller W. Och då hade du en rolig grej här om vad det var för djur som sprang i skogen och sen började på O. Vad är för djur som springer i skogen och börjar på O? Kan du visa det? Ja, jag kan ju det nu. Ja, det kan jag. Oäven. Oäven, ja, precis. vi ska ringa upp ja, Titti Andersson. För att hon bor ju söder om den här vattengränsen. Ska vi höra lite grann hur Titti låter, om det stämmer med den uppfattningen. Hej Titti. Hej på dig, Harald. Hallå, är allt väl med dig? Jajamensan. Jag hörde att du dessutom vann liksom årets dialekt i början av året här på något sätt. Ja, just det. Det var ju en tävling, vet du, i radion. Ja. Ja, så jag vann ju. Ja, de gillade dig bäst. Ja, vi säger det. Hörde du, Titti, kan du följa efter mig nu då? Fast säg det på ditt sätt. Den här Rune rodde roxen runt i rödrutig regnrock. Kan du säga det? Ja. Rune rodde roxen runt i rödrutig regnrock. Ja, förlåt. Vi skrattar med kärlek. Ja, det låter ju för härligt. Ja, underbart. Ja. Du, Titti, stort tack. Tack ska du ha. Ja, tack ska du ha. Hej, hej. Och så riktigt bekräftade hon då den här bilden. Verkligen. Och hon sa, lägg också märke till att hon sa Harald. Ja. Just att man gör den skiftningen. Det är alltid i början av ord. På vissa andra platser kan det O vara. Men inne i ord, som till exempel i Harald, eller man skulle kunna säga överwalk. Då är det två olika R som möts där. Så det är en väldigt speciell regel. Även i Västergötland har man haft det traditionellt. Okej. Och som vanligt, så många gånger när vi har pratat vidare, så är det R-et som är den stora grejen i olika dialekter. Du, nu ska vi bygga vidare där på din, för du låg ju rätt bra till där på en ändå. En fyra i alla fall. Ja, visst. Mm. Nu siktar vi på att få tre stycken vågräta rader, och de kan ju ligga hur som helst ifrån till varann. Får ni det så är ni välkomna att ringa in på 099-123-23. Och här kommer nu utropen alldeles i detta nu. Bertil 2, enkel 2. Olof 68, 68. Ivar 26, 26. Olof 67, 67. Olof 71, 71. Gustav 47, 47. Gustav 54, 54. Olof 65, 65. Och Olof 64, 64. Där nere var den, ja. Niklas 38, 38.
Vidvar 27, 2, 7. Bertil 7, enkel 7. Bertil 1, enkel 1. Börjar det se bra ut eller nej? Nej. Ingen full rad ens alltså. En lodrätt, men det hjälper nog inte. Nej, Ivar 16, 1, 6. Nej, den gillar vi inte. Vi gillar bara våga äta grejer. Bertil 9, enkel 9. Ivar 28, 2, 8. Åh, där var de slut. Alltså, jag är så långt ifrån tre fulla rader så det är nästan patetiskt. Mm. Och du med? Samma här, ja. Ja. Men jag vet, det är massor där ute som har tre rader. Välkomna att ringa in på 099 123 23. Vi har ju en väldigt flitig bidragsgivare när det gäller limrikar i Torsten Blad från Mjölby som ju ligger i veckans landskap i Östergötland. Så självklart så läser vi nu den här. Den tycker jag funkar bra, så du. På min båtresa kom jag till Slätbaken. Och jag beslöt mig för att bada naken. Men illa det gick. Ett gäddnapp jag fick. Så nu är det synd om saken. Ni hajar? Jajamän. Vi tillsänder dig en full brickalott, Torsten, som tack för hjälpen. Hör här nu då. Att Sverige är ju inte att bo i bostadsrätt på Södermalm eller bo i hyresrätt i Västra Frölunda, utan att bo i småhus på landet. Och nu kommer en ny regel för er som bor i småhus. De ska nu energideklareras. Kolla in den här rapporten som vi fått från TV4 i Växjö. För fastighetsägare som hyr ut offentliga lokaler gäller redan kravet på energideklaration. Men från och med nästa år måste även landets villägare ha papper på sin energiförbrukning. Det innebär att villägaren ska ta kontakt med en godkänd energiexpert som åker ut och tittar på huset och gör en bedömning av husets energistatus och även kommer föreslå åtgärder till förbättringar. I ett första steg berörs 40 000 villägare som tänker sälja sina hus. Huset ska besiktigas innan försäljningen och en expert ska också lämna förslag på hur man kan minska sin förbrukning. För den enskilde, ja, där kommer den nya lagen att innebära en kostnad på cirka 5 000 kronor. Energideklarationen, den ska bli ett lika självklart dokument som besiktningsprotokollet är idag vid en husförsäljning. Många villägare är ju väldigt positiva till det här. Det är en chans för dem att dels få reda på är deras hus bra eller dåligt energimässigt. Men de kommer också att få reda på hur de kan gå tillväga för att sänka energianvändningen. Bra grej. Absolut. Du Anna, det är ju så här att när du är här och dina kompisar är så brukar ni få chansen att liksom lansera ett östgötskt dialektord som nytt i den svenska ordlistan. Just. Vilket har du bestämt dig för? Sörjäl. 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 Det finns visserligen på andra dialekter också, fast då låter det väldigt annorlunda. Ja. Sövel, sovel, sugel, många varianter. Sovel har jag hört förut. Ja, det är nästan så att det är riksvenskt. Men sörjäl är den östgötska varianten med väldigt öppet ö och så ett j istället för g. Så att säga. Men det är, jag tänkte på det nu när vi närmar oss jul och sådär. Det man äter på julbordet, det är stort sett bara sörjel. Sörjel. Eller sövel. Eller så. Och då är det inte sörja man äter? Utan... Nej, utan det är det gottaste. Det som var lyxen för. Alltså, till vardags fick man äta sig mätt på gröt och kolrötter eller potäter och så. Men sörjel eller sovel, det var ost, kött, smör. Det som, i och för sig, det som idag skulle kunna vara Atkins-dieten eller något liknande. Och det som vi äter oss proppmätta på julen. Det är riktigt lyxiga grejer. Ja, precis. Du, alltså, när ni säger sådana här dialektord va, som vi lanserar dem, så är det ju ofta grejer som jag aldrig har hört såklart. Mm. Alltså, är det någon som använder de här grejerna i Östergötland? Eller letar du också i lagrarna för att hitta dem? Ja, det där har jag ju hittat i beskrivningar av gamla dialekter. Via en inspelning av en äldre dialekttalare. Så att det är väldigt olika, men det finns ju på sina håll många dialektord som lever vidare.
Men som inte hörs runt i rika. Alltså det finns ju göteborgskan också. Man kan säga att man är bördig i Göteborg till exempel. Och då betyder ju inte det att man är bördig någonstans ifrån född, utan då är man bussig. Ja, och det tror jag ingen rackare utanför Göteborg känner till. Nej, fast jag har sett det på reklamskyltar nyligen. Men, Göteborg, men i Göteborg, ja. Så det kanske bara här de funkar. Ja, det funkar bara, ja. Tack så mycket så länge och välkommen in i programmet Barbro Johansson. Hej Barbro. Ja, hej. Hur är det med dig? Jo, det är bara bra. Var ringer du från? Från Västra Frölunda. Gör du? Ja. Det var ju roligt. Och du bor i hyresrätt? Ja, det gör jag. Ja. Jag vet inte om du hörde det, men jag gjorde ju det som exempel att du ändå inte är representativ för svensken. För svenskarna bor i småhus. Ja. Inför inslaget där. Då slipper ju du i alla fall energideklarera din lägenhet. Det var ju skönt. Ja, det var härligt. Du, är det så att du jobbar på eller har familj som jobbar på Volvo? Ja, jag har familj som jobbar på Volvo. Mm. Som halva Göteborg nästan har det. Vad tycker du? Ska vi låta statsmakterna gå in och ta över för en period eller så? Ja, det tycker jag. Det tycker du faktiskt? Ja. Ja, en räddningsaktion från svenska staten. Ja, så att alla blir arbetslösa. Ja. Kan man säga, är staten bra på att driva bilföretag, tror du? Svår fråga. Ja, för tillfället i alla fall. Ja, det har ju ändå visat sig att GM och Ford verkar ju inte vara så bra på att driva bilföretag. Så att, kan det bli sämre om man säger så? Nej, tycker jag inte. Du min vän, 1, 2, 4, 5 finns kvar. Ja, jag tar nummer 4. Du tar nummer 4. Då vänder vi den och ser en Volvo-bil. Det var ju rackarns också. Eftersom vi nu snackade om det. Volvobil, frågetecken. Det betyder att den 19 december så lottar vi ut en Volvo C30. 1,8 flexifuel. Till dig Barbro gör jag nu din lottsedel som jag lägger ner här i våran biltombola. Ja. Men du låter bekymmersam. Du vill inte ha någon Volvo? Gärna. Ja, du tar gärna det. Det är klart att chansen är väl inte sådär värst VF här, Västra Frölunda, jag vet inte vad det betyder. Det är många som är med i detta racet, här ligger många lottsedlar, men jag tror på dig Barbro. Det var bra. Ja. I alla fall är det också så va, att oavsett hur det går i den här dragningen den 19 december så har du nu på dig tillsänt hem bränslecheckar för 2500 kronor. Mm. Och de kan du börja spendera nu. Har du något fordon? Ja. Ja. Oj. Du bor du nära torget eller? Ja, nära Järnbrott. Nära Järnbrott. Okej. Okay. Åker du bil till torget eller spårvagn eller går du? Nej, jag åker bil. Åker bil. Ja, men då behöver du den där 2,5. Ja, jajamän. Du är min vän. Mm. Kör hårt. Tack. Tack ska du ha. Hej. Hej hej. Och välkommen in i programmet. Astrid Wiberg. Ja, hej. Hej Astrid. Hej. Var ringer du från? Jag ringer från Valborg. Får jag gissa? Var det ligger? Ja, ska du gissa? Jag kan inte få göra det, för att jag tror att jag vet att det ligger inte långt ifrån Gävle. Nej, precis. Ah, vad bra. En mil utanför Gävle. Exakt, det kan ju finnas fler valbon i Sverige i för sig. Ja, men... kanske det är. Du, vilken låda vill du ha idag då, Astrid? Vi tar nummer 2. Nummer 2 skulle du känna dig till freds med. Vi vänder på den och ser Solresa. Oh! Oh, vad härligt, vad roligt. Ja. Älskar att resa. Ja, men vad bra. Då kan ju det här vara en spännande grej, va? Och ja. Du får anledning att uppleva extra spänning på fredag. Aha. För så här är det. En resa till Mallorca, värd ungefär 10 000 kronor. Oj. Står på spel. Aha. Du och tre andra kommer att bli noterade på det här hjulet. Okej. Och på fredag så snurrar jag hjulet. Mm. Och stannar det på onsdag som det ju står här och som är din dag. Då är det du som vinner resan till Mallorca. Ja. Värd 10 000 för 2. Riktigt bra grej. Ja. Jag snurrar här ut och så ska du stanna på onsdag där, tycker du. Ja. Du, oavsett hur du går i det snurret där så har du en sån här väska. Aha. Den får du. Och du får dessutom 1000 kronor i presentcheckar att handla resa för. Va? Ja. Så att det här kan inte gå fel på något sätt. Och så får du chansen att kolla in oss på fredag också och vara med i det snurret där. Ja, det låter spännande. Du Astrid, hälsa alla i Valbo. Ja, det ska jag göra. Tack så mycket. Tack ska du ha. Och vi tar en kort paus här. Är strax tillbaka med mer Anna, mer bingo, mer CM och mer lådor. Häng med oss då. Break.
Härligt se. Då var det Tone till introt igen. Nu är det full bricka vi siktar på, ni vet. Vi fyller en hel tredjedel här med markeringar. Hur är det för dig, Anna? Finns det chans? Ja, så länge det finns liv finns det hopp. Så är det ju. Och det gäller ju alla, fast det är väldigt spridda skurar så här långt. Men nu ska vi ta detta. Och här kommer utropen. Gör ni det här nu, va? Får den fulla brickan innan de första 11 utropen så är det bonuspengar. 5 000 kronor i stjärnvinst. Här kommer utropen. Bertil 4, enkel 4. Gustav 52, 5a 2. Niklas 37, 3a 7a. Bertil 11, 1a 1a. Gustav 59, 5a 9a. Niklas 31. Ivar 25. 2, 5. Okej, då har vi fyra nummer kvar till de 11 första utropen. Ivar 21. 2, 1. Olof 61. Jum, jum. 6-1. Två nummer kvar nu. Olof 62 är det första av dem. 6-2. Nu kommer det sista här strax. Det är då ni ska pricka full bricka med Ivar 30. Gör ni det har ni en stjärnvinst på 5 000 kronor att plocka hem. Och stort grattis till er som nu fick den här liksom full bricka i förtid. 5 000 extra kronor. Bra i julhandeln. Lite fler utrop här för oss andra. Att kamma hem i alla fall 250 spänn som ju full bricka ger. Bertil 12, 1, 2. 099-123-23 ringer ni in som redan är klara. Och ni andra när ni blir klara. Bertil 14, 1, 4. Niklas 40. 4-0. Niklas 42, 4-2. Gustav 49, 4-9. Olof 63, 6-3. Niklas 45, 4-5. Bertil 6, enkel 6a. Ivar 24, 2-4. Amen. Alltid när man är så där liksom precis på gång. Men det är väl som det ska vara. Ni som nu har full bricka, välkomna att ringa in på 099-123-23. Anna, ortnamn här nu då i Östergötland. Har vi något skojsigt där? Ja, dels så finns det ett annat namn på Östergötland, Östergyllen. Jaha. Som förekommer i dikter och visor. Det låter väldigt vackert, men det har ingenting med gyllen att göra tyvärr, även om det låter så, utan det har ett dialektalt uttal, Östergytland med ett y-ljud, så har det blivit Gytland, har blivit Gylland. Så, men vackert är den då i alla fall. Östergyllen låter jättebra. Ja, jättefint. Det kör vi med från och med nu. Ja, jag ringer från Linköping, var ligger det? Ja, jag ligger i Östergyllen. Ja, precis. Men sen finns det, som du sa, Linköping nu, det finns ju minst tre Köping, så att säga. Linköping, Norrköping och Söderköping. I landskapet, ja. Just det. Precis, och de ligger rätt så nära varandra. Och det är alltså gamla handelsplatser. Så att köp i Köping, det har med att köpa och handla att göra. Så det är liksom dåtidens köpcentrum, så att säga.
Och för att skilja dem åt, sannolikt är det så för att Norr- och Söderköping ligger ganska nära varandra, så har man skilt dem åt den norra handelsplatsen och den södra handelsplatsen. Okay. Medan Linköping, där Lin har med Ling, Lyng, Ljung att göra, så det har kanske legat Ljunghedar där man hade handelsplatsen. Så det var handelsplatsen vid Ljungheden. Okay. Och så har det blivit de här tre olika namnen. Du, får jag fråga, alltså, om nu Götaland och Götar, vad betyder vi som går runt med snoppen och vädret i princip? Typ. Så vad betyder svear? Har det någon annan sån? Ja, vi själva, eller de egna, vi själva ungefär har det troligen ursprungligen betytt. Så det är också sånt där, vi, här är vi, vårat folk. Lite mer egocentrisk benämning då, vi själva. Ja, ja. Det kan man väl säga. Alltså, nej, men det ligger ju inga värderingar i detta nu, utan det är bara intressant att se hur det liksom funkade förr i tiden. Ja. Spännande, spännande. Mm. Du, jag tänkte jag skulle lyssna lite nu med Carl Magnus här. Du hade ju ett rim. Ja, precis. Ja. Och vad var det för, vad var det för grej? Den julklappen är en espressomaskin. Ja, just det. Och det, ja, det heter ju espresso. Inte espresso, trodde jag många år. Ja, ja, ja. Sen jag fick en örfil av en italienare som sa det heter inte espresso, det heter espresso. Klart. Ja, ja, det var det med ånga och mald och allt från samma böna. Ja, precis. Ja, espressomaskin kan bli, det var årets julklapp för några år sedan, men den kan man köpa i år med om man vill. Absolut. Ska vi ta en snapsvisa med? Klart. Ja. Vi har en här från 2004 års SM som är författad av Kai Gustafsson i Simrishamn och det heter Systemskifte. När vi far till utlandet på bilsemester så bunkrar vi upp inför kommande fester. Tillbaks igen upptäcks i hemlandets tull att föran är nykter men bilen var full. Så var det med det. Ja, men den är ju fiffig. Men det är kanon. Ja, jättekanon. Välkommen in i programmet nu, telefonör Inger Pettersson. Hej Inger. Allt väl med dig, Inge? Ja, tack. Det är det. Var ringer du från? Alunda. Alunda? Mm. Kan du gissa var du ligger någonstans? Nej, du satte mig på pottkanten där. Du prickade in Valbo för. Ja, det gjorde jag. Ska jag hålla mig i de trakterna? Ja, det kan du göra. Okej, okay, då säger jag att det ligger nära av Valbo. Nej, det gör det inte. Nej, mellan Uppsala och Östhammar. Mellan Uppsala och Östhammar? Östhammar. Ja. Det blir jättebra där, då tror jag, med en gul markering. Ja. Mm, ungefär någonstans där i Uppland. Du måste ju ha varit jätteutsatt utav snöstormen i förra veckan. Ja, det har jag varit. Bor du i Alunda? Det måste ju vara en ganska liten ort. Ja, 3-4 tusen. Ja, ja. Och det var liksom snövallar och... Ja, ja. Vi fick 70 centimeter snö. 70 centimeter snö på ganska kort tid. Ja. Är det något kvar? Nej, det mesta är borta, hör du. Ja, vad tråkigt. Ja. För att när man väl har fått plogat bort vägarna så där, va, då kan det ju ligga. Ja, man tycker det. För att det blir vackert vinterlandskap. Ja, men så gör det inte. Nu regnar det mest. Ja, nu regnar det mest. Du, vi har låda 1 och låda 5 och båda är, det är mat eller tv? Ja, då tar jag låda 1. Då ska vi se om det är mat eller tv. Det är, Haras hörna, mat. Betyder ju att du nu har 2500 i matchecker, om man säger så. Ja, ja. Och det kan bli 5000 om du har flyt i det här spelet som vi ska spela nu. Mm. 21. Vill du spela med tärning eller kort? Tärning. Tärning. Vill du vara grön eller blå? Blå. Blå. Jättefint. Jag börjar med 3 utav dina tärningar. Ja. Vi ska komma så nära 21 som möjligt. Rätt bra start. 6 och 6 och 2 blir 14. Och jag misstänker att du vill ha i alla fall en tärning till. En till, ja. Slår den och får en 4 och vi är uppe i 18. Inte så illa. Vill du ha en tärning till? Det är 50-50 kan man ju säga då, va? För det är 3 prickar och så är det 3 sidor som ger bra och 3 sidor som ger dåligt. Nej, du stannar där. Jag stannar på 18. På 18, ja visst. Ja. Och så får du... Får jag slå mina grejer där. Och så får jag lite mindre. Eller kraftigt för mycket, va? Kan jag också ha. Det kan det bli med. Nu ska jag se, ja, fast nu har jag ju jätteflyt här. Jag hamnar på 16 med mina första 3 tärningar. Och upp till 16 så måste jag ju fortsätta, och det vill jag ju nu också eftersom du var bättre. Mm. Mm. Och nu är det väl så att för din skull ska det bli en 6 här, för då blir jag tjock och du vinner.
Allting annat så vinner jag, jag är rädd för. Det blev en tvåa. Ja, jag tittar här då. Och det blev med andra ord 18. Och då är vi lika. Jag måste stanna. Och är det lika så vinner du. Oj då. Gör bra för dig. Ja, jättebra. Och det betyder ju att de 2500 blev 5000 i matchecken. Ja, tackar. Du, vi är väl värd det. Ja, tack. Tack för din medverkan i programmet. Mm, tack. Tack så mycket. Hej, hej. Hej då. Och välkommen in Stig Karlsson i... Ja, i vad då, Stig? Var ringer du från? I Uppsala. Uppsala? Ja. Okej. Okay. Du mår bra idag, eller? Ja, jag mår bra idag. Ja, det är härligt. Du, här är ju bara en låda kvar nu. Och det är ju den här Haralds hörna TV. Så vi kan lika väl vända den. Vi behöver inte dra på den grejen. Så kan vi resonera när vi kommer fram till spelbordet och vi vet vad klockan är. Den lilla TVn är din nu. Mm. Den stora kan bli din om du har flyt i köttspelet här. Ja. Vill du spela kort eller tärning? Kort. Kort, ja. Blandar jag här en gång och berättar för dig att S1 är 1 eller 11. Övriga klädda kort är värt 10. Och andra kort är värt det står på dem. Du börjar med en 10 och jag med en 5. Ditt andra kort är en 5. Mitt andra kort är dolt. Du står på 15. Du ska komma så nära 21 som möjligt. Vill du ha kort eller inte? Jag tar ett kort till. Du prövar med ett kort till. Det var en knäck som är värd 10, så du är kraftigt tjock. Din räddning nu är att också jag blir tjock. Och det är så att säga, statistiskt stor chans på det när det ligger en 5 där. Då får jag en kung, står jag på 15. Nu måste jag ta kort. Och blir jag också tjock så är den stora TV:n din. Mm, eller hur? 6 och under, jag vinner. 7 och över, du vinner. Och här kommer kortet. Det är 6, sicken flyt va? 15 plus 6 blir 21. Jag tvingas stanna där och jag tvingas konstatera att jag behåller den stora TV:n. Men det är med varm hand som jag tillsänder dig den lilla. Och du får med några Sverigelotter här också. Kommer jag plötsligt på att det har vi ju. Ja, bra det. Det är bra va? Ja. Ha det gott Stig. Ja. Tack ska du ha. Tack. Hej. Hej. Så ska vi dra några varv på det här hjulet för att få till en slutsiffra på era lotter. Det börjar med en 4. Om ni har 43 som de två sista siffrorna på era lotter så kan ni kvittera ut en ny lott i ATG-ombudets lokaler. Det är där man skaffar lotter till detta spel. Anna, fantastiskt trevligt som alltid att ha er... kunskapsstinna töser ifrån, vad heter det nu då? Institutet för... Språk och folkminnen. Institutet för språk och folkminnen, just det. Precis. Kunskapsstinna töser från Institutet för språk tack, och folkminnen. Det är gott att ha er här. Allt väl, Carl Magnus? Jättebra. Ja. Vi laddar upp för att komma tillbaka imorgon igen. Och då har vi den östgötske trubaduren Mats Pålsson på besök. Han är bördig från Östergötland. I ordets egentliga bemärkelse. Vi borde snacka med honom och han får naturligtvis spela musik. Skaffa lotter på ATG-butiken gör ni och ni är hjärtligt välkomna att vara med oss imorgon igen. Hej och tack! Full bricka presenterades av Solresor och Folkspel, föreningslivets eget spelbolag.